Jag är väldigt glad att få komma hit och bli inbjuden. Och det har varit en nostalgitripp också när jag åker bil. När barnen var små så åkte vi här, men vi åkte ju aldrig in i Kalmar. Man svängde Ölandsbron och så upp till Byrum Sandvik. Och det var många, många år. Och nu har jag dessutom kommit in i Kalmar här och får passa på att promenera lite här. Och jag är glad över att få komma hit. Nu vore det ju skojigt om det blev lite ömsesidigt när ni har gjort er besväret att komma hit. Att ni tycker, ja men det fanns lite att ta fasta på och reflektera över. Nina mötte jag nyligen på en officianthelg i Täby. Och så fick jag en fantastisk start här idag. Jag kom sent och ändå fick jag en effektiv, engagerad beskrivning över begravningsverksamheten av Birgitta Linåker. Och det var riktigt, och dessutom guidad till hotellet, så allt funkade perfekt. Och där kan man gå in på hemsidor och annat och titta närmare, att lära sig om vad den här framstående kommunen gör på det här området. Och dessutom finns hon här, och dessutom begravningsombudet i Kalmar. Kerstin Edvinsson finns också här. Vilket känns väldigt glädjande att ni är här. Två auktoriteter inom det område som vi i alla fall snubblar över. Även om ni inte får säga så mycket ikväll, så hoppas jag att alla får ta tillfället i akt att lära er mer om det här området. Och mina möten som sagt var med Kalmartrakten är lite dåligt. Men jag slutade röka i Dödevi i alla fall. Den 2 juli 83. Och sen har jag haft ett barnvälkomnande rakt över här i Färjestaden. Och det var Gustav Grantelius som vi skulle hälsa välkommen 2009, 29/8, Karlevi bygata 1. Och där hade vi mötts tidigare med deras första barn. Båda var rådgivare på SE-banken och så kände de, vi är ju inte religiösa. Men så vi ville ha ett barnvälkomnande, men de var fortfarande med i Svenska kyrkan. Så vi kunde använda oss av Katarina församling för det första på Söder i Stockholm. För det första barnvälkomnandet som var för, det var Amanda, ja, 2006. Och efter det så möttes vi också och jag vigde dem vid Ersta terrassen. Så där fick jag möta och komma ända hit ner då, som var väldigt stimulerande att se. Så långt åker jag inte normalt, men jag har haft en begravning i Blekinge och lite sånt där annat. När jag åkte hit ner så mötte jag också ett par på Ekedalsvägen som tackade för senast. De hade varit över hos mig och då visade sig att de var just från Kalmar. Jag hittar så få från Kalmar annars i mina trakter. Han tog studenten 38 och hon 43 och de gifte sig i Slottskyrkan. Så de bad mig hälsa Kalmar. Och de hade jag mött på en borgerlig konfirmation för deras barnbarn på Klackbergsgården. Vi kallade det då borgerlig konfirmation. Numera säger vi humanistisk konfirmation. Vi kommer in mera på det. Och hur de gillade det eller inte, det har jag inte fått klart för mig. Jag försöker tolka deras kroppsspråk lite grann. Många är tydliga med att de uppskattar ofta. Jag får sån energi av mitt engagemang. Som få andra skulle jag vilja säga. Men ibland så är man, jag försöker tolka det och det har man inte pratat så mycket klartext. Men vad jag framförallt har gjort i de här trakterna med folk här. Jag har varit konsult inom lantbrukskooperationen i hela mitt liv. Jag började på jordbrukets utredningsinstitut och så har jag haft eget företag i 30 år. Och gjort strategisk planering. Hur får en organisation att utvecklas? Vi kan dra analogier också med en familj. Hur får en familj att utvecklas på ett bra sätt? Och så har jag gjort framtidsbedömningar och pratat om mat och hälsa och sådana saker. Och så där är mitt egentliga, vill jag på att säga, verksamhet. Idag, Migör som mitt företag heter. Migör, det kunde också syfta på Vigör. Vigör hette Socialstyrelsens hälsovårdsupplysningsdelegationsskrift. Och då tyckte jag, Migör, gör någonting. Snacka inte bara, gör saker. Och då startade jag eget med det namnet. Och där har jag bara idag smärre ceremonier. Mitt övriga var senast var Cooperative Social Responsibility för Arla Foods. Men nu är vi nära vad jag egentligen då har sysslat med här då, med utbildning av styrelseledamöter och annat.
och smör och margarin. I ena benet så växte jag upp med smöret med en veterinär som morfar. Och så margarinet, Arboga margarinfabrik som infördes här. Och jag började under Bregotts tid. Så då, och jag fick förlåtelse när jag pratade på Arla Foods stämma i Örebro. Då tog det i linje land att jag var förlåten. Nu skulle jag ju vilja på samma sätt veta något mer om den här målgruppen. Helst av allt skulle vi alla presentera oss så att jag ser vilka det är jag pratar för här. Men det är ogörligt. Jag får ta för mig, men inte ni på samma sätt. Men några frågor vill jag ställa. En liten snabb enkät. Hur många har varit med på en borgerlig begravning? Minst en tredjedel. Hur många har fyllt i det vita arkivet för sina nära och kära? Hur ni vill ha det vid livets slut? Det var en. Två. Och två. Och det var, jag brukar säga, det är ofta en kvinnlig övervikt. När jag föreläser på Rotary-klubbar så visar sig. Och då kan någon säga, ja, det är det enda jag kan skita i. Det är inte så viktigt. Det får de ordna bäst de vill. Men det här underlättar. Hur många har varit på en borgerlig vigsel? Ja, det var flera. Hur många har varit med vid barnvälkomnande? Eller välkomstceremoni för? Oh, nej, det här, vilken grupp. Och är det någon som är officiant här? Vilka typ av officiantskap? Borgerlig vigselförrättare. Och? Barnvälkomnande. Då har vi det. Och är det någon här som inte har en aning om vad humanisterna är för någonting egentligen? Nej, har alla här något hum om. Och sen, hur många har den svenska högtidsboken? Hur många har inte mött den på något sätt? Den finns på alla bibliotek, men den är slutsåld. Den gick ut i 60 000 exemplar. Och det var Hasse Alfredsson, den hette Den profana sandboken, och jag satt i redaktionskommittén och har skrivit en del. Jag hade inte gjort så mycket av ceremonier då. Och då var det Hasse Alfredsson som tyckte den skulle heta Den svenska högtidsboken, och så blev det. Den ska vi återkomma till. Om jag nu klarar det här. För min pedagogiska vinkling idag är att jag gör lite insparkar från lite olika håll. Det är lite vanskligt för att jag vet, jag hann inte pröva tiden det här tar. Men jag kastar in olika saker för det kan ge inspiration till frågorna som kommer sen på slutet. Och när vi har bensträckare kanske om en timme, då gör jag en avstämning för mig själv. Vad har jag nu hunnit med under den här tiden? Och vad måste jag absolut prata om innan jag drar igen? Så där har jag en avstämning lite grann. Och var ska jag nu börja då? Och första insparken är att i lördags var jag på Rockelsta slott och vigde ett par. Och ett hundratal gäster, man hade hyrt den här anläggningen. Och det var den första jag hade utan myndighetsutövning. Paret sa att vi vill ha dig, du ska ha den här ceremonin. Och sen är de så nöjda och glada över det här. Var vida vad det hade överstigit, vad de hade förväntat sig. Och hur, varför kom jag dit? Brudgummen var en gammal målvakt i Allsvenskan i Norrköping. Det var brudens lilla syster som hade mött mig på en tipsat om mig. Och då hade jag varit, då hade hon först sett mig på Bjärka-Säby slott. Där jag hade haft en vigsel. Och det slottet är skänkt av den gamle ägaren till pingströrelsen. Så det var lite speciellt. Brudens mor var Alexandra Charles. Så det var första borgerliga vigseln. Och som jag dessutom vill då kalla humanistisk vigsel. Men hittills har det varit vanskligt eftersom jag också representerat staten. Så jag får inte ta mig vilka friheter som helst. Där hade hon mött mig. Så de mött mig året efter också i Bånhammar utanför Årsta slott. Där vi hade en svensk-brasiliansk vigsel. Och där var brudparet formellt gifta sedan 6 år. Men det hade aldrig blivit av att de hade det här bröllopet med alla gäster och alltihopa. Så då körde vi en ceremoni där. Och varför fick jag de här vigslarna? Jo, det var att jag fick ett uppdrag en gång att hålla en vigselceremoni på Millesgården.
Och det här var ett par som där förmodligen, jag tror både brudgummens och brudens mor gärna hade sett att det hade varit en kyrklig vigsel. Men nu var det ett ärligt par som kände att vi har ju ingen gudstro. Ska vi hyckla det första vi gör i äktenskapen? Det känns ju inte så friskt, och det här är vad många gör. Och då fick de, checkade av mig två gånger. Och sen när vigseln skulle börja, då sa de, låtsas inte om att där sitter prins Carl Philip. Och sen ville de ha Negro Spirituals, det sista de har. Och det var One Voice som spelade. En sån där man kan klappa till brudparet. Och jag undrar om inte Carl Philip blev lite inspirerad av det. För det var ju tydligen lite vid hans vigsel som man hade det också. Så efter 900 vigslar och 15 år så har jag från och med den 11 september av alla dagar har jag inte längre en myndighetsutövning. Och där kan man fördjupa, det är inte så farligt som det låter, men det har varit en lång tidsödande process. Ända från start när jag blev vigselförrättare år 2000, 18 juli. Men innan dess så sökte jag som ordförande för humanisterna i Sverige, och då sa länsstyrelsen nej. En kvinna däremot så sa de ja, det gick jättebra. Och sen överklagade till regeringen som ett del i opinionsbildningen. Och regeringen med Laila Freivalds sa nej. Men sen nominerade Järfälla kommun mig och jag blev vigselförrättare. Men det här återkommer vi säkert till. Det andra vi kunde hoppa in på. I fredag så hade jag en humanistisk begravning. Hon var med i Svenska kyrkan. Men jag hade begravt hennes man som var icke-religiös. Och jag hade begravt hennes stora syster som inte heller var religiös. Och hon tyckte de här ceremonierna var så bra. Så sonen frågade, han var dessutom råkade vara humanist. Så han frågade henne, ja, men hur vill du ha det nu då inför ditt? Alltså det här vita arkivtankarna som man ska passa på medan folk lever. Det är ju svårare när de är döda. Och då sa hon, var 89 år. Ja, men det där kunde väl Mikael ta hand om han lever. Och det tycker jag var lite, var charmigt och fyndigt. Och det hade vi fredags. Och vad jag tänkte på när jag åkte ner här nu, så var det att hon och han, hon, Lisa och Sven, de möttes första gången, om det var 46 eller 47, i Timmernabben. Där de var på pensionat och så blev de ett par. Och vad är det jag då gör vid en sån där begravning? Vi kan se här några ord. Jag har alltid lite välkomstord för att tydliggöra. Vad gör jag här? Vad är det som ska ske här nu? Och det här fyller en pedagogisk uppgift. Så att när vi kommer in på en humanistisk begravning, så ligger ju tonvikten vid den avlidne. Försöker spegla den människas liv. En realistisk bild. Hur blev livet för den här? Så vi andra kan inspireras, ta till oss det som, det här var ju bra. Och det här minns jag också. Och det som vi tyckte var dåligt, det skiter vi efter begravningen. Och då brukar jag inleda lite grann med att Den sista tjänsten är titeln på en bok om död och begravning som kom för så där 20 år sedan. Är det någon här som råkar veta vem var det som skrev den? Det var en konsumentjournalist som kände att människor kan ju inte det här om begravningar. Här behövs en folkbildningsinsats. Vadå? Ja, det var Charlotte Reimersson som skrev den där. Och henne har jag tackat många gånger också. Och senast nyligen när vi sågs på Nationalmuseum. För hon betonade att det är viktigt att det känns riktigt rätt vid en sån där begravning som man har vid det tillfället. Och då ska hänsyn tas till den avlidnes önskemål, säger jag. Och då kan jag betona att jo, vederbörande var med i Svenska kyrkan, men hon hade bestämt att hon ville ha en sån här begravning. Och det här är ju inte lätt i sorg. Framförallt om det inte är väntat, så är det ju så bra att vi har pratat med våra nära och kära. Ungefär som jag har skrivit, jag kommer in på det på slutet, som jag har skrivit till mina barn. Så här resonerar jag, nu har ju de sett mig några gånger. Men då säger jag, självfallet gör ni vad ni vill. Ja, det är ju ni som ska ha glädje av det på något sätt. Tänka till, hur blev det här livet för
vår pappa. Så därför alltså tänka till innan det är så dags. Här har kommit andra böcker nu. Den som jag inte har läst helt, men Lotta Möllers Hej då. Har ni den i Kalmar? Det har ni gjort också, ja. Hon skriver på ett lättsamt sätt i Charlotte Reimersons anda. Och hon har dessutom avsnitt av en av mina vänner, Birgitta Wallin, som är officiant från Umeå. Hon är skildrat där hur en sån här kan vara. Och Birgitta Wallin är ju gammal föreståndare för äldreboen. Hon är sjuksköterska och vårdlärare och annat. Och jobbat mycket med barn i sorg. Och skrivit lite böcker om det också. Och nu har jag fått fin information från Kalmar. Jag ska inte visa alltihopa här. Men som var väldigt överraskande och skojigt. Men det tar jag inte upp i begravningen av Lisa här nu. Och sen säger jag, nu tar vi avsked på ett sätt som står i samklang med Lisas livssyn och smak. Och jag som har fått förtroendet är officiant här. Jag heter Mikael Göransson. Och mitt engagemang har sin grund i att jag tycker begravningsceremonin är viktig. Men jag är inte religiös utan har humanismen som livssyn. Och vi har ju ingen helig skrift. Om vi hade någon så vore det möjligen FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna. Eller barnkonventionen och ting där vi söker inspiration hur vi ska tolka tillvaron och leva livet. Och så författaren och humanisten Per-Anders Fogelström tar jag också upp. För det skulle kunna vara en infallsvinkel. Och nu ska jag bara antyda den, för jag tror jag har lagt in att vi ska ta upp det ordentligt. Det kanske var här jag hade tänkt med det. Författaren och humanisten Per-Anders Fogelström skrev redan på tidigt 60-tal om den borgerliga begravningen med Ture Nerman. För att de kände exempelvis fackföreningsfolk och annat som kände att vi kan ju inte ha en kyrklig begravning för vår ateistiske fackordförande eller den icke-religiös eller vad som helst. Och då hjälpte de, så här kan ni ta avsked på ett vettigt sätt. För att ge självförtroende. För det är det här som gör att folk inte orkar ta tag i de här frågorna. Men genom att man vet mera, och det var ju det Charlotte Reimersson gjorde, så utomordentliga skrifter. Så här hette den första. Och kyrkan var inte alltid så förtjust i det här, för hon betonar också att man behöver ju inte ha en ceremoni alls. Men jag tycker själv att ceremonier är viktigt. Att stanna upp vid viktiga tillfällen. Men så här heter den första, som nu inte är längre aktuellt, om begravning. Om våra rättigheter, möjligheter och skyldigheter vid ordnande av en begravning. Vad får jag för min begravningsavgift? En utomordentlig skrift att få inspiration av. Nu är den inte aktualiserad exakt i den tappningen. Men det här är väl den sprider idag. Perfekt. Jag känner att i Kalmar finns det en generositet. Allmänt att välvilja. Nu kan det vara att i Järfälla, nu vet ju alla vem jag är där. Så att, och jag kanske ibland är lite för aggressiv då. Så de, nej, men de är schyssta mot mig också. Men Per-Anders Fogelström lyfter jag ofta fram. Han skrev det här. Det är ett nummer om honom, och då skrev jag om humanisten Per-Anders Fogelström och de borgerliga begravningarna i Parnass, som är litteraturtidning, och skildrade honom. För att han har ju gjort mer än kring begravningar. På 50-talet tog han hit folk och sa att, från Norge, och sa att så här kan man ha en borgerlig konfirmation. Så här kan vi ha en borgerlig vigsel. Så här kan vi ha en borgerlig begravning. För humanisterna i Norge började 51 med föreningen för borgerlig konfirmation. Då hade vi fått FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna. Och då fanns det tongivande människor i Norge som sa att våra barn måste prata om etik och moral. Men de behöver nödvändigtvis inte fördjupa sig i Bibeln för att få svar på de frågorna. Tog han över det, och sen det här ledde sen till humanetisk förbund i Norge 56.
Och sen skrev de, jag forskade om Per-Anders Fogelström för han var medlem i Humanisterna. Jag var så glad för alla de här som var inte bara sympatiserade utan gjorde det här lilla extra. Betalade medlemsavgiften och han pratade med honom. Så satte jag mig på Kungliga biblioteket och forskade om honom. Och då står det ett brev från Norge att borde du inte starta ett humanetiskt förbund i Sverige? Det gjorde han inte utan det kom 79 först. Och Per-Anders Fogelström är också intressant ur en sak till. Och vad är det, vigselförrättaren? Det är han som har skrivit texten som är med det. Precis, det långa formuläret för produktutvecklingen från 1908 har varit minimal. Men 71 så fick äktenskapssakkunniga i uppdrag till Bo Zetterlind, Elsa Grave och Per-Anders Fogelström att tänka till på vad säger man vid ett sånt här viktigt tillfälle. Och då visade sig att ordförande vid Humanisternas senaste årsmöte, där till och med jag då var med som inte har varit med numera så ofta. Då var det Gabriel Romanus som var ordförande vid mötet. Och då kunde han berätta för mig och så kunde jag berätta för honom också en del. Han satt med i det här äktenskapssakkunniga. Inget kom till användning utom vid mina vigslar, två av dem. Och, men nu, 2009... Till min glädje så är det Per-Anders Fogelströms ord som man kan berätta om. Och det här möjliggör ju också en liten historia i anslutning till vigselceremonin. Att man berättar om detta. Och just det, så betonar jag också. Borgerlig betyder medborgerlig, en civil ceremoni utan kyrkliga eller andra religiösa inslag, säger jag vid begravningen. Och så berättade jag om att vi fick den svenska högtidsboken som också ska underlätta för folk att ta kommandot så man får ett avsked som känns rätt och riktigt. Och så säger jag, en sån här ceremoni, kallad en gärna humanistisk begravningsceremoni, är ett tillfälle att gemensamt ta farväl om någon vi älskat och för vilken vi hyst sympati. Men det är mer än det. Vi vill hylla minnet av ex liv och personlighet. Det handlar om någon som levt ett långt liv och som blivit en person som omfattats med värme, kärlek, respekt, men kanske även andra känslor. Här hade jag lagt in möjligen Per-Anders Fogelström, men det har vi redan berört här nu. Och i den vevan ska jag ta upp en av dem som också inom Humanisterna skrev den här 1988. Den hette då Gud, makt och pengar, religion och tro i kritisk belysning. Bengt Göransson som då var statsråd skrev in i ingressen. Och här är också så där som min mor brukar säga. Hon lämnade kyrkan 86 år gammal. Hon var så rädd. Hon hade aldrig haft någon tro. Men som yrkesarbetande kvinna skulle man ligga jäkligt lågt hemma i Arboga och Jo. Det var kararna som kunde tycka till åt fäll eller frimurarorden eller någonting sånt där. Men då hittade hon det här och hittade hem. Men hon var rädd ända. Ja, på begravningen fick jag säga vad som helst. Men annars var hon rädd att såra de av hennes snälla, rara vänner som hade en gudstro genom att berätta att hon själv inte hade det. Och här blev det också en del diskussioner om. Så fort man lyfter det här så blir det lite diskussion. Men här står det om olika alternativa dop och konfirmation, borgerliga alternativ. Några tankar om borgerlig begravning och Astrid Hedenius, Ingmars fru. Och etik utan religion och så vidare. Och den här kom ut tidigt och i den här vevan strax efter det så hade vi den första borgerliga konfirmationen 1990. Och en av mina vänner var med vid den, han fungerade som jurist vid det tillfället. Och sen kom det här andra. Det var också en så här grundläggande för att få igång ceremoniverksamheten. Men så skriver jag, se om den kommer in i nästa Humanisten. Skulle vi varit större idag om vi hade kommit igång redan 59? Idag är vi 5000 och jag var ordförande 95-99. Då brukar vi skoja, då minskade vi ju hela tiden. Det berodde på att vi sa alltid att vi var 1000. Vi kunde inte säga något annat och det körde Anders Aspergren med också. Men så ville jag ville ju ha korrekta siffror då. Så då rensade jag lite i statistiken och ser ut som att nu kom Mikael och går det bara ut. Men det gjorde vi där. Men om vi hade gjort som Norge, alltså fått också de lagregler. Och jag fick intervju här innan om vem var min inspirationskälla. Och det var ju Levi Fragell.
För ni ska botanisera på www.human.no, det norska, och se på det. Levi Fragell, som ung så såg han ut att bli motsvarigheten till Levi Petrus i Sverige. Han var pingst, lovande pingst, pastor. Innan han såg, jag tror ju inte på det där. Och då blev han den som var spjutspets i humanismen i Norge. Och mycket opinionsarbete, det krävs av olika slag. Och så fick man ändrad lagstiftning när det gäller ekonomiskt stöd och så vidare. Och om vi skulle bli följt den strategin, för vad de fäster avseende vid också, det är just ceremonier. Så har det varit lite upp och ner i humanisterna. Jag var ju ordförande i 4 år, sen var jag under Christer också ceremoniansvarig i 2 år. Alla är inte så entusiastiska över vår ceremoniverksamhet. Jag tycker den är viktig, och även som samtalsöppnare. På dansbanan på Skansen så kommer jag ofta in på död och begravning. Sällan barnvälkomnande, men då är det barnbarnen. Och kärlek kommer vi in på, bekräftelse där. Att prata om, det är stimulerande. På middagar så tycker jag det är härligt också att få igång adrenalinhalten något. Så brukar jag också det ta upp. Och det uppskattas ibland och ibland inte alls. Men om vi hade haft den strategin och den har fungerat som i Norge. Om vi då slår om med befolkningsfaktorn. Hur många skulle vi vara då i Sverige om vi var lika många som i Norge? Nu frågar jag för att aktivera er lite så ni inte sövs som min. 100. Ja, ni är inte dumma. 150 000. I Sverige hade vi, det här är 2012, hade vi cirka 50 konfirmander. Konfirmation som jag tycker egentligen är det viktigast, att unga människor lär sig tidigt att artikulera sin livshållning. Vad man än tror och hoppas på. Att få vara stolt och glad över det. Sen vill jag gärna ha ett kritiskt ifrågasättande och lite sånt. Men här skulle vi ha 20 000 istället för 50. Namngivningsceremonier, då hade vi väl ett 100-tal i Sverige. Då skulle vi ha 4 400. Och vigslar då. Då räknar vi med alla mina vigslar som egentligen inte alltid är humanistiska. De här där jag inte träffar brudparet innan gör ändå en varm och personlig ceremoni. Men inte på detaljerat. I det här mer ambitiösa så träffas vi och trivs ihop och så bygger vi upp en ceremoni tillsammans. Då räknar jag med dem också, och då fick vi 115. Och där skulle vi då haft 1300. För i Norge införde man ju humanistisk vigsel år 2005, för 10 år sedan. Och begravningar, 35 hade vi här, 1100 skulle det vara som i Norge. Och 35 här, här är det många av officianterna som också genomför sånt som inte räknas som humanistiska. Men vid varje ceremoni som jag själv har så tydliggör jag varför jag är engagerad. Varför jag bryr mig om det här. Sen är det ju ceremonin får tala för sig själv. Jag tydliggör vid varje ceremoni varför jag är engagerad i icke-religiösa ceremonier. Så då kan man fråga sig om vi får det här. Det kan man diskuteras om det skulle fungera. Och så nästa infallsvinkel. Kyrkogårdsförvaltningen i Kalmar. Och det har jag fått redan antytt här nu. Och det har jag inte hunnit smälta än. Men spontant, och då visar sig att vi i alla fall mötts på en begravningskonferens i Billingehus. Där pratar jag om vad vi humanister förväntar oss. Om jag minns rätt så berörde jag också promessa, som vi ska återkomma till. Och här har vi då begravningsombudet också. Och här är då ett engagemang. Men när jag ringde begravningsombudet Kerstin Edvinsson så började jag, ja jag lyssnade först, men så började jag hacka på en gång. Jag sa, är du vill inte med i något trosamfund eller hur jag nu sa det. Jo, det, hon var med från Svenska kyrkan, med i Svenska kyrkan. Och så alla har varit i Järfälla, varenda en. Och när de blir för engagerade, för att säga, vi kan ju det här, vi vet ju vad det är. Då är det när de blir förtroendevalda. Då säger de, men vi kan ju det här jättebra. Då har länsstyrelsen sagt nej, nej, det här är jäv. Det här får vi inte ha. Men av det lilla jag mött här så känns det som det är, fungerar väldigt bra. Men, och jag hoppas att humanisterna här i Kalmar har varit engagerade, tagit del av all information som sprids om det här.
både som privatpersoner och som humanister. Om inte annat så rekommenderar jag varmt det. Och vi hann till med en effektiv rundtur där borta. Och sen läste jag också här att hur många personer representerar ett begravningsombud? För det är ju lite absurt att jag som är engagerad i begravningsfrågor får inte vara med att besluta om det. Jag får inte ens rösta om det. Utan det är de 10% som deltar i kyrkovalen som får vara med att tycka till om det här. Jag får inte göra det. Det är demokratiskt otillständigt. Det borde kommunaliseras som i Stockholm och Tranås så snart som möjligt. Men jag lärde mig här att i Järfälla nu så är vi snart att begravningsombudet ska representera mer än halva befolkningen. Och vi är lika stora som i Kalmar ungefär. Men nu läste jag om att i Växjö stift så är ni lite mer kyrkliga. Så här är 69% är med i kyrkan. Och jämfört med rikets 66. Och en sån förort som Järfälla. Som jag inte ens vet om ni vet var det ligger. Det är på väg mot Enköping. Jag har fört en debatt i kyrkans tidning under hösten. Är det någon här som följer läser kyrkans tidning? Där är två. Inga humanister. Där är du. När jag blev ordförande så började jag, dels fick jag väl den ett tag, men sen har jag prenumererat på den i 10 år. Jag slutade nu efter den här debatten. För att jag ville se hur konkurrenterna såg ut. Vad det var. Men nu förde jag en debatt om. Och då är det så att Järfälla kyrkliga samfällighet är huvudman. Samtidigt som de är huvudmän så startar de en egen begravningsbyrå. Och det här kan man ju, säger de ju, vi har bildat separat och så vidare. Men det är otillständigt och oetiskt. Men vilka av väljarna bryr sig om det här? Jag skriver ibland i lokaltidningen och pratar och nej, det är väl bra som det är. Folk orkar inte bry sig. Och därför är det så viktigt att vi organiserar icke-religiösa, som humanisterna exempelvis. Eller politiska partier där de som är icke-religiösa skulle forma sig lite grann. För att framföra åsikter till begravningsombud och annat. Men där så har jag då skrivit och haft en livlig debatt. Ja, gentemot då kyrkoherden som är ordförande i det här. Och ja, det är flera där. Jag ska inte fördjupa mig i det. Sen skrev jag i Memento. Är det någon som har sett den här tidningen? Där har vi någon. Det här är, här står det dessutom att det är ett gåvoprenumeration från Sveriges begravningsbyråförbund. Här skrev jag en liten insändare, eller det blev debatt. Det skulle vara en liten ledare eller vad vi sa. Här blev då rubriken fortfarande religiös förtur i begravningsbranschen blev rubriken. Hur kan staten tillåta Svenska kyrkan att använda sitt begravningsmonopol för att utveckla en egen begravningsbyrå? Varför är det inte fler som bryr sig? Och så vidare. Och då står det verksam som humanistisk konferens. Och så tar jag upp också ett annat exempel. Om ni lyssnar på Tendens i P1 så var det en Inger som pratade om hur det var när hennes man plötsligt fick ALS. 48 år gammal. Och dör 50 år gammal med 3 barn. Då skrev jag så här. 2014 års sista uppdrag som officiant blev i Heliga Korsets kapell på Skogskyrkogården i Stockholm. Det var nästan fullt när Nils Berg stod i fokus. Han blev 50 år, för 2 år sedan fick han ALS och nu har han lämnat fru, barn och flera syskon. Han var yngste son till Björn Berg som bland annat illustrerat Emil i Lönneberga. Och så skrev han Alf Henriksson, ritade till Alf Henrikssons dagsverser. Och varför jag lyfter upp det så skriver jag så här. Det var Aftonsång, en text av just Alf Henriksson som min mor Karin Göransson ville ha i sin dödsannons. För mor och jag planerade mycket och hade, vill jag på att säga, skojigt det vi planerade om. Sen blev det ju praktiskt och då kom ju några tårar först. När det blir realitet av det hela. Sen klarar jag av det i hörelsen. Den passar mor bättre som fick dubbelt så många levnadsår som Nils. Avundsvärd och underbar är ålderdomens ro.
så länge man inga plågor har och så länge man saknar tro. Somliga tror på helvetets glöd, andra på himlens lön. Men fruktar man varken liv eller död så är ålderdomen skön. Och det här tycker jag är en fin vers. Och så tycker jag det är så skojigt att mor och jag pratar, hon som har inspirerat mig till det här. Så hon är ofta med mig när jag har begravningar. Jag tänker på, för mamma ville egentligen vara med vid sin egen begravning som jag höll 2002. Hon blev 100 år i alla fall. Far rökte ihjäl sig så han fick prick 30 år mindre liv. Och då ville hon vara med och lyssna. Hon trodde det här skulle bli riktigt bra. Hon trodde på sin son. Och här då, bara för att kasta ut så här, som ni ser, jag gör infallsvinklar. Jag har inte ens tittat på klockan när jag ska göra det så småningom. Promessa i konkurs. Här är det några som visste vad Promessa var. Är det några andra här som vet vad det är? Jag hade den första begravningen av en person. Han dog i 65-årsåldern. De hade lyssnat på radio och tv och läst tidningar. Och tyckte det här med en ekologisk begravning skulle väl vara bra. Frystorkning. Frystorka den döde. Och det var den första begravningen. Så där var den döde, fanns inte där på... Jag hade kistan där, men han fanns sedan på placerat på annat sätt. Och det här har varit en följetong i många, många år. Och jag har haft det begravde Pelle Palm som var chef för Skansens djur i många år. Han hade också en önskan av det här. Och jag, en kvinna som kontaktade mig och sa, hörru du, hur kommer jag ner i jorden tillräckligt fort? Hon var 93 år och sa, jag har inga vänner. Och jag kom från Estland och stack hit 44. Vi blev goda vänner och jag sa, när du dör så gör jag över dig. För vi behöver ha en ceremoni för vår skull. Om dina öden från Sankt Petersburg via Estland och här. Men de vill också ha det här. Men har jag tagit bort dem sedan flera år. Och så lärde jag mig här att en domprost eller vad han kan vara i Växjö stift. Har skrivit ihop hela den här historien om Promessa. Ola Isaksson. Har du mött honom? Vet vem han är? Ja, det han var. För jag ringde honom och vi hade ett trevligt samtal och han skickade mig det här. Och jag ska komma tillbaka till det namnet. Men det där nu är nedlagt. Och det är, hon skulle etablera det i... Jag orkar inte ens vara Facebook-vän med henne längre. Nej, men hon var, hade en god vilja. Men, vad är det som börjar idag? Det är kyrkomötet. Det är där man får prata om begravningsfrågor, inte vid ett sånt här möte. Utan där får man prata om hur vi vill ha det. Men varför jag lyfte upp det idag, det var att ett av motionerna är just från den här Ola Isaksson. Hans motion handlar om Svenska kyrkan och sekulära alternativ till kyrkliga handlingar. Det lockar väl till läsning och aktivitet. Det ska inte stanna till vid. Alltså kyrkomötet, och där ligger något papper om det. Det är nu första omgången. Och på begravningssidan händer något lite revolutionerande nästa år. Hela landet ska ha gemensam begravningsavgift. Och det innebär exempelvis i Järfälla. Det här spelas ju inte in så jag kan vara väldigt öppen. Där har man investerat som fasen nu. Man överväger till och med egen kremeringsanläggning som en annan motion tar upp på kyrkomötet. Vi kanske borde samordna det här med kremationen. För att nu överväger man att göra det för man tycker det lika bra bränna pengar nu innan det blir gemensam avgift. För vi hade låg avgift. Jag har fått en askgravlund som jag uppskattar mycket och där har jag bett mina barn att placera mig. Där det är så dags. Men där då blir det en gemensam avgift. Och jag var just och pratade med begravningschefen i Stockholms stad. Det är ju kommunal angelägenhet så det borde vara överallt. Där har 1,5 miljon människor rättighet att vara med och rösta om vilka människor vi ska ha som ägnar sig åt det här. Det får vi inte annars göra. Och de har 9 öre. Och här såg jag att ni hade 25 eller någonting sånt där. Och
27. Och det ska bli 22 eller 25 beroende på Stockholm och Tranås och går med. Och så där får vi se vad, hur den diskussionen går. Men det är flera som har expanderat här nu. Och det går inte ut på hemsidor. Det är bara en sån som jag som gärna går i arkiv och tittar för att hugga ibland då. Och så ser jag, nej, de har inte ens informerat. Så är fortfarande 11 öre eller vad vi har, 12 öre i Järfälla. De har inte lagt in det ens en gång, utan det smyger vi med. Det är inga som begriper det här. Det är inga som bryr sig, vare sig politiker eller alltså ersatta som har ersättning. Men det har jag inte kollat hur det ser ut i Kalmar här. Men det, bara en snabb titt, det har slarvat själv, så låg det pdf-filer om man vill se på verksamhetsberättelsen. Och det finns ju numera på många ställen, men det fanns direkt. Om man vill fördjupa sig när man har tid och lust. För vi orkar ju inte alltid med det här. Ja, och sen tog jag med en sån här som jag... Ja, sen har jag en god vän här som är namne med Bengt Göransson i Kristianstad. Vi möttes, han var vd för Köttforskningsinstitutet en gång i tiden. Och så har vi mötts och han har livligt, han vill ha icke-kyrkliga begravningsplatser. Alltså för icke-religiösa utan massa kors och grejer. Utanför kyrkogården och så vidare. Där driver han det här på lite olika sätt. Och sen fick jag ett PM om här. Enhetlig begravning. Ja, jag har sagt ja. Det är kostnadsdrivande. Så står det. Begravningsplats för icke-troende fick nej i Falun. När jag har drivit det medborgarförslag. Så gör jag det ibland ur opinionssynpunkt. Och ibland en realitet. Men nu när jag får en askgravlund utan en massa religiösa symboler så känns det väldigt bra. Och som jag berättade här innerst inne så är jag inte allt för oroad av de andra. Men jag vill gärna ta upp det när man säger nu ska vi muslimer ha ett kvarter. Judarna ska ha sitt, katolska kyrkan har sitt. Tycker jag vi icke-religiösa vill ha ett utan bara njuta av den vackra parken som ni har. Men det gör jag ibland, och det har jag sagt både i radio och tv, det gör jag ibland ur opinionsbildarsynpunkt. Och så tog jag upp ett sånt här. Vet ni vem Bengt Anderberg var? Han var känd, mest känd håller jag på att säga, för han gjorde de här kärlek 1, kärlek 2, kärlek 3. Pornografi eller sexuella skildringar på ett lite smakligare sätt än vad som var vanligt. Han blev inspirerad av en som visar sig vara humanist i Norge som skrev sången om den röda rubinen och annat. Bengt bodde ju på Danmark, han var medlem, och så skriver han sånt här 96. Hej igen, fick just nummer 2 av humanisten och funderade på att jag kanske var för njugg med berömmet. Det var ett fint häfte, särskilt intressant med Fragells artikel om Indien och Ardavana om islams okända trakter. Och en sak till. Det är verkligen dags att jag börjar ordna för min begravning. Och jag frågade om det finns någon i Göteborg som jag kan vända mig till för det praktiska. Jag vill nog kremeras här och få ner urnan i familjegraven i Göteborg och har ingen aning om hur detta ska ordnas och vem som står för det. Vill du skriva en rad om detta så blir jag tacksam. Jag vet att han ville ha Internationalen, men sen hörde jag inte mera, men jag vet att han är död och begravd. Så här när man sitter på planet, how to die. Då har jag rört det. Just det, jag har berättat om att jag valdes till ordförande 95 och att jag av de strategiska benen ville ägna mig åt ceremonier. För jag tyckte det var en perfekt samtalsöppnare. Och folk kunde säga att ni bara kritiserar, men vad fan gör ni? Och då kunde jag peka på det här. Och fick jag följa den här utvecklingen i Norge också. Jag var på 3 landsmöten. Och så mötte jag den tongivande British Humanist Association. Som har skrivit deras häften om. Som ni också ska gå upp på den hemsidan. De har skrivit häften om just för att hjälpa folk att ta hand om name giving ceremonies och wedding ceremonies. Mitt första uppdrag, det var i Fiskeboda. Det var turbulens när jag blev ordförande. Jag ska inte fördjupa mig där, kan vi göra kanske sen. Och sen ska vi då fixa konfirmation som jag då tyckte var så oerhört viktig. Jag är gammal scoutledare. Jag var aktiv i Kjesäter folkhögskola och ledarutbildningsinstitut i 25 år. Så jag gjorde min plikt mot Gud och fosterlandet
och visade vördnad för Gud och hans ord. Det kanske jag just har berättat eller var det tidigare när vi spelade in. Och här ligger det 5 kilometer eller ett par mil från Fiskeboda då, från Kjesäter. Där de hade 10 års kö. Och jag lämnade kyrkan när mina barn fick möjlighet att konfirmeras där. Ingmar Ström satt också i styrelsen och han hade skrivit kom och se. Och mor sa att Ingmar Ström var en av de få hon med gott samvete kunde lyssna på morgonandakten och ha behållning av. Och så de var där. Så min äldsta dotter valde att inte konfirmeras. De 2 andra konfirmerades. Men de har lämnat kyrkan nu och de har jag både vikt haft barnvälkomnande för. Men då skulle jag hålla högtidstal där vi var 50. Radio och tv var där och tyckte att vi snyltar på begreppet konfirmation. Det är ju kyrkans. Och då berättade jag om det konfirmare, bekräfta och så vidare. För att jag tycker, där ni hörde hur många det var i Norge. 1/4 av alla unga människor väljer borgerlig konfirmation eller humanistisk konfirmation i Oslo idag. För som gammal seniorscoutledare så tycker jag att vi var och en behöver fundera på och formulera vår livshållning. Och just i unga år, borta från föräldrar och andra auktoriteter. Och få diskutera öppet och fritt. Och det är det här som är så provocerande när jag pratar på Rotaryklubbar och annat. Eftersom jag då har en tydlig livshållning. Då blir en del lite irriterade. För det tvingar ju fram den andra. Vad står jag själv för? Hur formulerar jag min hållning? Och det har inte alla gjort. Och då blir man lite frustrerad och tycker åh vad han kaxar upp sig och snackar. Så det här blev ju då lyckat. Det dråpliga, jag vet inte om jag ska ta upp det. Den ena, jag stödde ungdomsteamet. Och jag såg när jag kom dit och de spelade gitarr vid vattnet. Och jag kände, åh, här har blivit bra. Så jag stödde de yngre som drev det här. Det visade sig att av de yngre nu, en av ledarna är präst numera. Han hamnade i en kris efteråt. Den andra är läkare. Och vad den han har för livsåskådning idag är jag inte riktigt säker på. Vi är Facebook-vänner båda två här, så jag ska utröna det. För vi har pratat om begravningar, vigsel och nu kom jag in på det här med ordförandeskapet och Fiskeboda. Mitt andra uppdrag som ordförande, det var ett par som ringde och sa, vi har fått ett barn, kan du hjälpa oss med en ceremoni? Då visade sig att hon var med i kyrkan och var passivt. Så många är ju, jag har släktingar som är djupt religiösa, som går i Guds hus, läser Bibeln. Men de flesta jag möter ids ju inte det längre. Men de tror på någonting, de är andliga. De brukar säga. Men här ville de ha, han var muslimska rötter från Pakistan. Och då bodde de i Oslo och såg, här hade vi navnefester. Och det ville de ha. Och så då hade vi då på dagis i Upplands Väsby. Samtidigt så hade jag blivit officiell officiant i Järfälla kommun. Som borgerlig begravningsofficiant och för barnvälkomnanden. Det var Järfälla en av de få som hade arvoderat lågt, men konstant lågt, men ändå. Det slutade med 2014. Jag ska inte visa den artikeln för de var också så här klantiga politikerna. Pratar inte ens med mig som har gjort så många under årens lopp. Men de har introducerat en ny navnefest. Fast det är för nya invånare som kommer från annat land där. De här andra slopade man nu 2015. Kunde man ha gjort med en liten poäng till. Nej, det orkar man ju inte. Nej. Och lite tröga där. Sen fick jag 3 begravningar. Mitt första här. Och då var det Tage Noré bland annat. Den hade vi ett aktuellt inslag i slutet på när kyrkastat skulle skildas. Han ville ha lite revymelodier och annat. Och då var det en journalist, kulturjournalist. Hon hade gjort reportage om borgerlig konfirmation i Oslo. Nu ville hon ha en om min begravning av det här. Då ville vi inte ha med honom under begravningen. Men vi spelade upp det efteråt. Och min mor intervjuades också. Mor som var lite blyg här. Och här gick det ut i aktuellt inslag. 3 minuter en söndag. Hon hade bara blivit lite dement. Annars hade hon fått en chock. När hon pratade och hade åsikter där. Tror jag. Den svenska högtidsboken har vi berört. Som alltså tog fram för att det kulturarv som inte har med religion att göra. Vi tog fram det här. Med en härlig redaktionskommitté. Och så skrev vi praktikfall och exempel. Vi till och med tog med ett avsnitt om skilsmässan.
Att bekräfta kärlek är ju ingen konst. Men att bekräfta när man har barn involverade och vill bryta upp och göra det på ett ansvarsfullt sätt, det är inte så lätt. Vi la in det något i det här, men vi tyckte först vill man ju sparka varann i häcken, men sen så kan man ju vara ödmjuk. Och då la vi in någon dikt, jag tar inte upp den, en liten söt dikt om att vara generös även om det tar emot. Men läs och bläddra igen i det. Är det någon som hade läst den här ordentligt? Läste ni Göran Palms ingress? Jag tror vi ska läsa det. Jag såg att vi kan unna oss det. Göran Palm, vet ni vem han var? Ja, LM Ericsson och lite väl vänster i min smak. Han uppskattade mycket Kina och alltihop. Men här gjorde han ett bra jobb. Han säger så här. Under årens lopp har jag bevistat många fina och stämningsfulla kyrkbröllop, begravningsgudstjänster och barndop. Förresten, hans far var ju präst och han har fått Johan Olof Wallins stipendium och så vidare. Inte minst sådana som haft en bekant i familjen som officiant så att tonen i talet blivit direkt. Ändå har jag känt ett obehag krypa i kroppen så snart jag inte lyckats koncentrera mig på aktens skönhet och stämning utan hört efter vad prästen verkligen sagt. En ovana som vi litterära yrkesutövare dras med. Vad har jag då fått höra? Exempelvis följande om arvsynden vid barndop. Sänd ditt ord och din ande så att det som nu ska döpas i detta vatten blir renade från syndens skuld. Eller detta om missionsuppdraget vid konfirmationen. Kära vänner, ni tillhör Jesus Kristus. Ni har kallade till den stora uppgiften att göra hans kärlek och rättfärdighet kända i världen. Eller detta om uppståndelse vid begravningsgudstjänsten. Jesus Kristus, vår frälsare, ska uppväcka dig på den yttersta dagen. Det är bara dopbönen som varje gång gör mig lika upprörd eftersom jag aldrig sett något så skuldlöst som ett nyfött barn. Det andra gör mig bara lätt besvärad. Om det ständigt återkommande uttrycken låt oss bedja och faderns och sonens och den heliga andes namn. Denna olust går förvisso att stå ut med. Inte bara när jag vet att den människan jag följer till graven också har önskat sig en kristen ritual. Men så snart jag pådyvlas dessa trosatser enbart av konventionella skäl börjar jag skruva på mig. Ibland tycker par att det här får jag gärna läsa upp under ceremonin. Annars är jag aldrig polemisk i det här. Jag tydliggör var jag står, men aldrig polemisk. För det här är ju högtid för de närmaste. Så det är de som det präglas av. Men ibland så vill de här när de har extra jobbigt i släkten. Sen fick jag de två första vigslarna. Det var par som ville ha en vigsel av mig. Och de hade en domare som kunde ta de formella orden och en fick jag ta med mig från Järfälla och så höll jag i ceremonierna. Och alla de här ceremonierna som jag haft har jag pratat om i Sveriges Radio P1 vid dagens början. För i slutet på 90-talet släppte man in icke-religiösa där efter mycket diskussion och vånda. Och vi började försiktigt på lördag morgnar. För då var inte så många vakna kanske. Då fick jag prata. Men då hade jag de fyra ceremonierna som vi har berört här. Och sen har vi berört det här om vigselrättigheter. Jag vet inte, ni ska bara, beslutet tog 11/9. Det tycker jag är symboliskt bra. 11/9 är ju en sån där allvarsdag. Då jag förlorade min vigselrättighet efter 3 års process. Det återkallades för 3 år sedan. Och då blev det rubriker som det här i lokaltidningen. Förrättare fick betalt för vigsel. Vi var 6 stycken som hade gjort. Ingen brudpar hade anmält mig. De andra var anmälda. För staten betalar för en vigsel 110 kronor brutto efter ett år. Har du 2 vigslar samma dag så får du 30 kronor brutto för den andra. Och i mitt fall så har alla fått välja mitt arvode inklusive moms. Aldrig svarta pengar. Aldrig sagt nej till någon av ekonomiska skäl. Men jag valde den filosofin för att ingen skulle säga jaha, du ska ha massa betalt för att
utföra en myndighetsutövning. Och det var det ju inte, utan det är ju för det här som mest, det här Bjärka-Säby, det var 3 dagars insats. Och samma dag så hade jag fått från staten 30 kronor. Sen hade jag väl förmodligen fått lite resersättning och annat. Men det har jag lagt in i en summa. Jag ska inte fördjupa mig i det här, men det har uppfyllt mig under många år som ni då förstår. Jag var den enda som fick prövningstillstånd i Högsta förvaltningsdomstolen. Vilket glädde mig i och för sig, men jag har inte hunnit ringa domaren och såg varför tog ni just upp mitt fall? Var det att ingen hade anmält mig? Och varför berättar ni inte om problemen? För problem det här, det är bara vid icke-religiösa ceremonier. En pastor i Scientologikyrkan har inget problem med det här. Och Svenska kyrkan, eller Frälsningsarmén. Staten hjälper till och med att ta in avgifterna. Har du kyrkan som ceremonileverantör så betalar du ju 10, 15, 20 000 under ett antal år. Och så ber du att få bli vigd. Så de har inte detta. Och Livets ord. De representerar tydligare myndigheten än vad jag gör. Som vid varje ceremoni tydligar alla mina roller och varför de möter just mig. Och så brukar vi säga på slutet att säga att vi ser och hör att ni är redo för officiell handling. Och så stramar vi upp och så visar att nu är det myndighetsutövningen som gäller. För det är det som är myndighetsutövningen. Ett kort formulär kan man ha. 2 ska säga ja på de där frågorna med minst 2 vittnen. Och numera så intygar, har jag då intygat att det var minst 2 vittnen om det nu är 100 eller någonting sånt. Och här stod det då i humanisten också. Våra officianter med vigselrätt får inte ta betalt. Och här skrev tidningen Bright, skrev de den här borgerlig vigsel. Ett efterfrågat alternativ som måste befrias ur den ekonomiska gråzonen. Och här är en kombination av vigsel och barnvälkomnande av en ordförande. Han var bara 1 år från, uppe från Umeå som vi hade i Upplands slott. Eller Upplands slott heter det inte. Uppsala slott. Snart tittar jag på klockan på allvar. Jo, jag ser här. Jag ska bara ta. Idag så har jag inget uppdrag från kommunen är ju borta. Hittills har jag gått en balansgång. Jag är ju både humanist, men jag representerar också Järfälla kommun. Jag prövade ju politik när jag startade eget också, förutom humanisterna. Och då blev jag personvald i kommunfullmäktige. Och representerar ju då andra också. Så jag har fått hålla igen lite grann. Och även när jag representerar staten så är det ju myndighetsutövning där också. Och så ta upp 2 saker här. Det internationella perspektivet. Jag fick åka till Oxford förra året. Jag var med på internationella humanistkongresser. Det var då jag mötte den här engelskan som, vars namn jag inte nu kommer på här nu. Som har skrivit böckerna om borgerliga ceremonier. Nu åkte jag till Oxford på egen bekostnad. Och tyckte det var så skojigt att möta de här allihopa. Senast var det ju Indien och Mexico City jag var i mitten på 90-talet. Och träffar också där Taslima Nasrin. Vet ni vem hon är? Jag hade henne som hedershumanist. Det togs bort numera här. Men hon var hedershumanist. Så att vi kunde använda henne i en liten reklam i DN. Gör som Taslima Nasrin. Gå med humanisterna du också. Och vi blev goda vänner, men vi var i Mexiko första gången. Och jag som blyg, ja blyg är ju synd att säga kanske. Men jag var det i sådana sammanhang att Taslima hade just kommit till Sverige. Och så stod vi 2 representanter från Sverige, det var jag och Taslima. Och jag hade inte vågat närma mig det här. Det är mera svensk press eller andra som skulle göra det här. Och att de skulle, journalister, och de hade resurser och annat. Vad skulle jag med lilla vår taskiga organisation och annat? Men hon och jag har blivit mycket goda vänner och vi har både druckit och diskuterat och haft oss. Och sen är det då International Humanist and Ethical Union. Och det var skojigt då att lyssna på Richard Dawkins och andra i Oxford. Och få lite av det här internationella perspektivet. Så det uppskattar jag. Och vem är det här? En Nobelpristagare som skulle prata där. Ska vi se. Wole Soyinka från Nigeria. Som inspirerade mig att läsa en av en ung tjej nu från Nigeria. Han skulle hålla högtidstalet. Nu gjorde han det via länk. Han är 80 år. Han fick Nobelpriset förut. Och då blev keynote speaker. Blev just Taslima Nasrin. Det jag inte tar upp nu.
men som vi ska också avrunda sen, för nu ska ni få komma in med frågor. Och hoppas jag inte har kört för hårt och för fort. Utan att, för jag tycker jag ser inte allt för många som har somnat. Det är någon annan har tendens till det, och det har vi alla. Och då ska jag sen så småningom ska vi prata om det här vita arkivet. Vad vi har sagt till våra nära och kära. Även ni som är unga kan ju hända någonting. Men det yngsta jag har haft är ju sådana som också inte orkat leva. Och då fylls ju hela kyrkan med det. Och då ska jag prata om hur min mor och jag, och hur jag själv resonerar om det. Men det tänkte jag vi kunde avrunda med, så vi har en festlig avrundning, vill jag på säga. Mina sista här, jag försökte tänka till innan. Jag vill att vi ska bry oss om. Ja, du kan få. Kis en bacon utan kis. Jag känner det här blir en dynamik i det här. Mycket mer. Ja, perfekt. Jo, jag tycker ju alltså att om vi här som är samlade här idag tycker om det här med ceremoni, tycker att det är viktigt, ungefär som Hasse Alfredsson säger, vi måste ha, det är viktigt med ritualer vid livets viktiga vägkrökar, sa han. Och att då få vara med att skapa varma, högtidliga, ärligare och inte hycklande ceremonier är det mest givande jag har varit med om. Jag har ju ändå jobbat med allt möjligt, men det är så stimulerande. Och dessutom då, som jag betonar, för att det är en bra samtalsöppnare att prata om livsåskådningsfrågor. Då får vi alla sådana här tillfällen, så är det folk som tycker, ja, hörde, det här var ju riktigt bra och så vidare. Jag har funderat själv på hur det här ska vara. Och så visar sig en del då att kunskapsluckor. Och så bläddra och läs gärna och låna den där svenska högtidsboken. Det är fortfarande, även om den är lite inaktuell, så är det riktigt skojigt att läsa den och få lite inspiration av den. Och så det tredje, använd nätet. Gå upp och kolla British Humanist Association och norrmännen och se hur de lyfter upp de här sakerna, för att det är spännande att se. Och sen, det sista ska jag ta här sen till slutet, begravningsfrågorna. Jag vill att det här ska kommunaliseras så snart som möjligt. När riksdagen tog beslutet så skulle man utvärdera begravningsombud efter 3 år. Sen när beslutet tagits så orkar ingen bry sig om det. Vem får politiska poäng på det? Utan det var Riksrevisionen som 6 år senare sa, det här är ju skandal på vissa områden. Det här är ju fel, det är galet. Men ingen bryr sig. Och man plockar inte så mycket politiska poäng. För det här är ett spännande område. Det tror jag både begravningsombudet och den entusiasm jag mötte hos Birgit. Va? Linåk. Den entusiasm. Det är ett spännande område. Allmänbildande och kul. Och så det sista. Vigselfrågorna. För oss är det viktigt att det blir en obligatorisk borgerlig vigsel. Ungefär som i Frankrike. Sen går man till en kyrka eller till moskén eller till humanisterna eller går till en festarrangör och bekräftar det här på det sätt man vill. Och så det sista. Vad ni ska göra ikväll, om kanske ni inte orkar det, men reflektera och berätta för era nära och kära lite grann. Skriv ner. Nu har jag skrivit ner lite grann tankar om vad som bör ske i samband med min död och begravning. Ni gör självfallet vad ni vill. Men jag vill bland annat, som i mitt fall då, Askgravlund, placera mig gärna där. Och som jag nu har valt att sagt till mina barn, använd ingen kista, det är onödigt. Ni använder en urna, så har vi ceremonin kring den, så är kremeringen klar. Och sen lämnar de det sen. Och sen att de gärna ska ha musiken, den här, vad heter den, Skynda att älska. Den där melankoliska och som en uppmaning till oss andra. För fan, ta vara på livet. Och det vill jag att de, för det är budskapet ofta av en sån här begravning. Det är en påminnelse om att livet tar slut. Sitt inte där och gnäll, utan brinn. Så det blir bra. Och med det slutar jag. Och mor och jag, vi pratade om, men jag har fått höra den dikt hon ville ha. Och hur programmet skulle se ut. Där vi skulle också berätta lite grann vem mor var. För när vi hittade gamla dödsprogram var ett stort jäkla kors. Och så stod det vilka salmer det var. Då var vi skojigare för barnbarn att hitta vem var den där mormor eller mormors mor. Så står det lite om det.
Och så vill hon ha dödsannonsen. Och inga kors och grejer utan det här. Men hon ville att alla barn och barnbarn skulle stå i klartext. Och det här var så varmt och skönt. Och när man då har sen begravningsförmord. Så känns det väldigt fint att på det sättet hon hade. Det var först i inledningsorden. När det var inte en intellektuell övning utan praktiskt. Som jag fick lite tårar i ögonen. Som, ja, vad jag nu annars får dem. Ja. Så tack för mig och att jag fick en gång att jag fick komma hit.